Nej, när vi... Nej, jag failhårdade! Hårdfailade det. Upplägg! Yes! Oh. What? Hur fick du den? jag luftade mig. Fan, vad taskigt! Vadå taskigt? Kolla! Kolla här! Den träffade in i målet! Det gills ändå. Som spelet inte gav mig credit för jag gjorde den scenen där heller. Jajamän! Och så kom han där! Den lilla fubbaren! Jo, med det va? Ah, typisch. Bra tackling där Linus! De förväntade sig att du skulle ta den, men så bara gjorde du en överstegsfint. Pressen gubbar, pressen. Missa en helvete. Jag får den. Va? Ta. Ja, bra. Han har tacklat den. Är de på den, Linus? De är på. Jag är lite dåligt läge just nu. Nej! Linus, är du på? Jag är bakom. Inlägget. Jag går. Jag får lite tomma bakåt ännu, men jag går den upp. Ja! Yes! Ja! Heja! Heja oss! Perfekt! Oj. Inlägg. Dutt! Nej! Jag kommer. Ja, gjorde jag inte. Nej! Ja, så planerat. Ja. Vad är det med Jon? Åh! Vad ger allt i varje anfall? Inlägg. Ingen boost, bara ett litet bakhjul. Jag tror att den hade gått in i alla fall. Ja, men jag skyddar den. Jo. Vi lär den skydda, vi är 3-2 typ. Så. Tommy var i vägen, hoppa över honom. Kan ni inte gå runt om den? Kan ni inte gå över den? Nej, jag gick över den. De sitter ju på samma dator. Han är Geska. Mm-hmm. Jon. Ja. Det är där man får en 2 efter då man sitter man på samma dator. Man får den i 2. Eller ja, Geska är stor. Yes. Så. Det är ju fjärde mål i ordningen här nu. Ta med detta med 12. Jon, ta med dig in i nästa match. 4 mål ska jag göra, tänk så. Och jag är bara 2. Ja, Tommy etta med 2 mål, jag ska på den. Dudes be playing good. Var inte de alltså, men... Oj! Okej, okay. Vi kan... Vad gör de egentligen? Jag vill inte ha sån... Har de gett upp, eller är det... 7-1. Ja, vi testar att inte röra oss, så kanske de tror att vi har gått hem. Mm. Kanske de inte gör mål. Mm-hmm. Det ska vi testa så. Jag har sån här spexig, de är ju inte så här, så jag kan hålla på... Jag har övat med en sån här specialare. Kolla! Yeah! Det är de målgubbar, det kommer ta så jävla tid med dem och... De här 24 sekunderna kommer ta 2,5 minuter om vi gör en 4-mål. What the hell, man? Öva på lite svåra hopp som sätt, passa på dem gubbar. Min tur. Circus shit. Nej, Tom. Ja, det är 2 sekunder till. Yes. Det kommer ta... Jag vill ha mycket poäng. Sluta. Jag skiter i bollen och bara BAM! BAM! Jag borde som explorera, får man lite fyrverkeri här, vad det gillar. Så ska jag göra en ny på den också. Kolla den här tiden nu. Ja. Fuck. Du
Det var någon som körde på mig så jag fick inte möjlighet att spränga dem nu. Helvete Tommy. Nej Tommy! Helen's Pride Achievement. Vad då? Helen's Pride. Vad är det för något? Man får du 6 mål kanske? Ja. För att jag har dubbel hattrick. Får jag göra 2 mål nu? Jäkla snyggt Tommy. Vänta, vänta, jag fixar detta. Ja, tack. Tommy! Vad i helvete? Jag går hjälpa er. Nej! Nej! Tommy! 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 Vad gör du? Vilket limma mår du? Alltid! Jävla Tommy! Tommy, kan du försöka... Ska hålla på att dumma sig? Kan du försöka ny match? Ja, det är det.